Hej på er och välkomna till den sista kalendervideoöppningen. Och av någon anledning så är den här typ den som jag är mest taggad på. Vet egentligen inte varför, för att själva förpackningen är inte så wowig. Men det är typ något med märket som jag är otroligt nyfiken på, för att jag aldrig riktigt har utforskat det. Och det är ju självaste Bare Minerals. Det är då mini makeup och skincare favorites heter det. Favorites, då hoppas jag att det är bra och här var allting. Jag ska inte titta där bak. Men det är då den här. Den är liksom liten och gullig. Och så är det rosett. Där bak står allting, ja. Det glömde jag ju på en gång. Jag har typ en positiv fördom av Bare Minerals att det är typ lite mer exklusivt. Jag vet inte varför jag känner så. 12-åriga Lisa gick väl och glodde på Bare Minerals i butikerna och aldrig köpte någonting. Det var typ därför. Det är alltså den sista kalendern jag ska öppna. Och jag har ju som sagt bara öppnat kalendrar som jag själv har varit nyfiken på. Den här toppen vet jag att jag kommer få frågor om. Den ligger länkad i beskrivningen. Jag filmar med min vloggkamera idag för att min systemkameras mic är sönder. Eller nej, den behöver bara ett nytt batteri, men jag har inte bytt batterien. Så att så är det. Men jag hoppas att det här inte stör er. Jag sitter även i mitt sovrum. Har aldrig suttit här innan. Gillar ni det? Men den här kostar i alla fall 1195 kronor. Och nu ska vi se hur mycket värdet var på den. Jo, den är värd 4100 kronor. Så att det är ändå mycket, mycket bra. Jag är så taggad och jag hoppas verkligen att man får väldigt mycket olika typer av produkter i den här. Så. So let's open it. Och alltså, jag vet inte om det är superviktigt att se när jag öppnar luckorna. Eller jag ska försöka visa. Men ja, vi har ju redan sett det. Jag tänker med de andra videorna. Här har vi den. Alltså väldigt simpel designen. Vilket jag tycker är nice. Jag tycker färgen är skitsnygg och ljuvlig. Och sen så öppnar man så ser den ut så här. Så nu ska vi se vart ettan är. Den har vi här. Hoppas att det här är en enkel kalender att öppna nu. Jag har varit med om svåra kalendrar i mina dagar. Okej. Nej, det här verkar vara en enkel. Så det första vi har är Lashtopia Mega Volume Mineral Based Mascara. Den ser ut så här. Ooh, det här är en bra borste. Med volym mascara älskar jag ju att de är så här fluffiga och inte så här plast typ. Synd bara att jag vad heter det? Fransförlängning, dock så måste jag fylla på dem. So bad. Panic. Men det här var jättebra första produkt. Och det som är bra med att det är miniprodukter är ju att ifall man gillar dem kan man köpa full size liksom. Så att jag gillar ändå det. Speciellt när det är liksom ett nytt märke som man aldrig testat innan. Då vill man inte ha full size produkter. Det här är en Complexion Rescue Defense. Det är en Radiant Tint Protective Moisturizer. Så jag antar att det här, ja jag ska inte öppna den nu. Men jag antar att det här bara är en moisturizer som man kan lägga innan sminket och sådär. Trean har vi här borta. Jag tror faktiskt att det här är ett läppstift. Det känns så på formen. Jag behöver typ någonting att bända med som vanligt. Jag antar att detta är ett liquid lipstick. Alltså det här är ju liksom en sån här trendig färg ni vet. I vissa sådana här kalendrar så är det att man får... Åh, vad den här var nice i konsistensen. Nej men alltså med vissa sådana här kalendrar så är det att man får typ färger på läppprodukter som ingen vill ha. Typ. Men det här är ju liksom, det här är ju en legit bra färg. Så att det är ju skitnice. Positivt, positivt. Oj, rev upp hela skiten nästan. Vad är det här då? Skin Longative Vital Powder Infusion. Jaha, det står att efter man har rengjort huden ska man ta två pumpar av det här över hela ansiktet och nacken. Det här måste då vara ett serum tror jag. Jag älskar ju skincare. Oh, okej, okay, en highlighter. Oh, jag är så taggad på sminket liksom. Detta är Endless Glow Highlighter i färgen Free. Den ser ut så. Okej, hörni. Ser ni på det här? Nej men wow, hörni. Den var skitsnygg. Men typ, jag har ju lite så här highlight på näsan och så. Och då gillar jag den här typen av färger. På kindbenen kan jag köra lite varmare så, men... Jag gillar sån här champagne just på näsan. För att annars tycker jag typ att det blir konstigt. Kan bero på min hudton också. Givetvis. Sexan. Det ser ut att vara något litet. Jag vet inte vad det kan vara. Kanske en... Nej, jag vet inte. Jag ska inte försöka. Kanske en krämögonskugga, vad vet jag. Det är liksom en mineralögonskugga. I färgen Nude Beach. Och den är typ rosa beige. Ser ni lite kanske här. Asfin. Alltså såhär, jag är inte såhär superförtjust i typ såhär... Ja, men... En ögonskugga, utan det är mer nice när man är en palett. Men det ska bli kul att testa också såklart. Här har vi ett litet läppstift. Ska vi se, det heter Bare Pro. Det står dock inte vilken färg det är.
Oh, det här är en sån färg som jag älskar. Den här, alltså det är typ likt det jag har på läpparna. Den här är lite mer lila, men oj vad fin. Alltså sånt här är skit nice att bara ha i väskan när det är liksom en mini size. 8 har vi här, vad kan det vara? Kanske, ja, jag hann inte ens gissa innan jag öppnade. Åh, en ansiktsmask, yes. Jag är ju toppbesatt av ansiktsmasker. Detta är en gold mask. Det låter nice. Ni får hålla koll på min instastory, för där lägger jag ofta upp när jag testar nya grejer typ. Alltså bland annat från Rituals videon, då testade jag den masken på min story. Nummer 9, det här måste vara någon puderprodukt. Ska vi se om vi får ut den. Original Mineral Veil. Vad är en mineral veil? Kan det vara ett puder? Jag får nästan söka upp det. Har ni någon aning om vad mineral veil är för något? Alltså det känns ju spontant som att det är liksom ett typ transparent puder kanske. Ooh, en primer. Ja, det är kul. Jag har varit supersugen på att testa en ny primer på det senaste. Detta är Prime Time Foundation Primer. Här har vi den. Ooh, jag tycker ändå att vi får väldigt bra produkter ändå. Vi tar 11 som är här i hörnet. Vad är det här då? Okej, yes. Det här är en Dew Mist Setting Spray. Set Fresh Glow, Hydrate Refresh. Åh, alltså en setting spray som ger lite dewy effekt. Åh, jag vill nästan spraya nu faktiskt. Detta kan nog faktiskt också vara ett till läppstift tror jag. Ja, det här är ett läppglans. Det är det här, har ni sett? Det blir skitnice, då kan man bara ha det för sig utan någonting annat under. Här har vi till mascara. Detta är Lash Domination Volumizing Mascara. Här har vi den. Oh, den är så här skruvad. Det här är såna här plastigare borstar och de gillade jag när jag höll på mycket med mascara och sånt. Då gillade jag såna här för att separera och sen såna fluffiga för volym. Det tycker jag var den bästa kombinationen. Nu ska vi se här vad det här är. Ett rouge i färgen Hint. Ooh. Det är en så här superfin rosa färg och så är det lite skimmer i. Alltså jag gillar ju verkligen rouge nu för tiden och jag tror verkligen att det här kommer vara en jättefin färg. Ja, en till sån här eye color, att det är en sån här mineralögonskugga i en mer lite lila brun färg. Jag vet inte om ni ser, men den är lite så här lila brun typ. Här har vi en rund. Jag hoppas att det här är någon till typ så här highlight eller ja, något sånt där. Ja, det är en highlighter. Jaha, det är en till av samma faktiskt. Ja, men ja, men då får jag väl ge bort den ena till någon kompis eller så. Här har vi ännu en eye color i färgen Heart, också så här rosa. Jag går inte närmare på den här för den är, det är väldigt likt de här tre faktiskt. Det är lite champagneaktigt, lite brunlila, lite rosa. Superfina färger. Här har vi ett till sånt här läppglans. Oh, den här färgen gillar jag. Den här är mer, alltså har lite lila tints. Och det är sånt som jag ofta brukar ha på läpparna. Detta är färgen Heartbreaker. Slänga in den här bredvid den andra. Där är Heartbreaker. Ni ser, den här är lite mer brunaktig, den här är lite mer lila rosa. Nu har vi nummer 20 och den är rund också. Oh, ett rouge. Detta är en powder blush Pink Me Up. Oj, här var det fast. Titta vilken fin färg. Den tyckte jag jättemycket om. Oj, alltså jag är så dålig på att öppna de här i ordning. Jag ser att jag har ju inte öppnat 12:an. En blush i Golden Gate. Lite mer nude-aktig, men ändå fortfarande rosa. Här har vi nog en till liquid lip alltså. I färgen Swank. Den är lite mörkare den här. Det är den här, den är väldigt mörk och lila. Så jag gillar ändå färgkombinationerna. Det är inte något så här helt utstickande liksom. Oj, det är väldigt mycket läppprodukter. Men jag gillar verkligen läppprodukter. Så det skadar inte mig faktiskt. Färgen Rebel. Det är ett till läppglans. Oh, det här var ljusare ja. Nu ser det, är ljusrosa nude. Jättefin. Okej, vi öppnar 23an. Hoppas jag inte har glömt något bara. All over face color. I färgen Fox Tan. Jaha, men du rättar typ en bronzer. För att den har glitter i, eller så här skimmer i sig. Så jag kan tänka mig faktiskt att det här är en bronzer. Okej, till sist då. Nummer 24. Ha,
har jag glömt någon? Det känns som det faktiskt, men vi öppnar 24. Okej. Ett läppglans. Väldigt mycket läppprodukter som sagt. Detta är i färgen 24 karat. Funny enough. Har ni sett på det här? Det är så här guldglitter i. Eller så är det... Ja, nej, det är en blandning av typ guld och silver. Du ser, det är den där. Alltså riktigt fin. Okej, allt är öppnat. Jag har inte missat någonting. Och alltså, jag tycker att det här var en bra kalender ändå. Men alltså, man fick ändå olika typer av grejer. Man fick 2 stycken liquid lipsticks. 4 stycken olika typer av läppglans. Man fick en ansiktsmask. En primer. En setting spray. Ett serum. En moisturizer. 2 stycken mascaror. Ett puder som jag antar att det är. 2 stycken highlighters. Dock... samma. 3 stycken olika rouge. En vad jag antar är en bronzer. Och sen 3 stycken ögonskuggor. Så att jag tycker ändå att man fick en hel del olika produkter. Så jag är ändå väldigt nöjd. Och som sagt så har jag varit super nyfiken på. Jag skulle ha tänt lamporna där bak. Det hade varit så mycket finare här inne då. Eller blev det finare? Jag har varit super nyfiken på Bare Minerals ett bra tag. Så att det ska bli så kul att få testa allt det här. Så det här var då den sista kalendervideon för i år. Jag är super duper nöjd överlag. Och jag har världens fest med att få testa så mycket nya produkter just nu. Alltså jag älskar att göra det. Jag har verkligen fått en ny gnista för smink och skönhet och så här på ett helt annat sätt som jag inte haft på så länge. Så att... Så det är jättekul. Men ta jättegärna och kommentera vilken kalender ni ska ha under december. Jag ska ju inte ha någon mer för nu har jag öppnat tillräckligt. Så är det bara. Jo, jag ska få ta en godiskalender. Jag och Carl ska åka och hitta Haribo. Det är det som det verkar bli. Haribo-kalender. Vi ska ha varsin. Men ha det nu så jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!